Nu ska vi öppna temahorn. Först är det en katt som man... Ja, nu vill Pally vara med här också. Så man... Den här. Sen den här. Det är en tass, katt, tass och en hand. Jättefin. Och sen den här. All you need is sleep. Med de här byxorna. Som ser ut så. Med katter på. Nice. Nu det här stora paketet. Nice. Det är som jag kan sätta katt. Det är kattfod. Så jag kan få knäcksen. Det här är någon slags... Ja, oh, decilitermått. Här är den sån här som man så och sen ut. Perfekt. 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 Nej, Pally. Sån här. Det är en jumpsuit med katter på. Så himla nice. Vad som är min här? Åh, vad gosigt! Det är sån här med katt som man... med katter på. Det är som en tröja fast mysig med katter. Så himla nice. Det var allt för den här temahålen. Jag hoppas ni tyckte om den här. Lämna gärna en kommentar. Prenumerera. Kommentera. Så hörs vi i nästa video. Bye!